Vill du äntligen förstå riktiga svenska meningar säkert? Börja då idag och träna ditt öra. Med rätt metoder hör du snart infödda tydligare och snabbare. Du behöver bara några enkla steg. Därför får du på 30 minuter 10 starka tips att använda direkt i vardagen. Varje tips gör ditt öra lite snabbare, säkrare och lugnare. Du blir förvånad över hur mycket du plötsligt förstår efter knepen. Medan vi ger dig dessa tips kan du alltid försöka hänga med. Du kan lyssna på avsnittet medan du lagar mat eller lyssna aktivt och skriva ned några ord. Om du vill kan du också slå på undertexterna. I slutet vill vi ha en kommentar där du skriver hur mycket du förstod. Medan vi ger dig tipsen för att träna örat bjuder jag dig att lyssna aktivt nu. Du kan låta avsnittet gå medan du lagar mat eller lyssna noga och skriva upp nya ord. Båda sätten fungerar för ditt öra lär sig hela tiden. Om du vill kan du slå på undertexterna så att örat hör ljudet och ögonen ser strukturen. Det förstärker din utveckling enormt. Ta dig tid, andas lugnt och låt språket verka på dig. Skriv i slutet hur mycket du förstod, vad som var lätt och vad som var svårt. På så sätt växer din hörkänsla varje dag. Nu kommer ett tips som var viktigt för mig eftersom det verkligen ändrade mitt lyssnande. Kanske hjälper det dig lika mycket som mig. Du måste träna örat i kaos, inte i tystnad, för hjärnan lär sig språk bättre med små störningar. Många tror att man behöver total tystnad för att lära bra, men det är fel. Om du bara lyssnar i lugn miljö överraskar det riktiga livet dig varje gång och örat får stress. Men om du övar medvetet i kaos blir du plötsligt lugnare och snabbare. Tänk dig att du står i en mataffär. Musik spelar, ett barn pratar, kassan piper, någon skjuter vagnen. Trots alla ljud hör du direkt när kassörskan säger nästa tack. Hjärnan känner igen röster i oväsen genom att ständigt skanna mönster och skilja viktiga signaler från oviktiga. Just den mekanismen måste du använda när du lär dig svenska. Sitter du på ett café, lyssna inte bara på mobilen utan även på personerna runt dig. Försök höra en mening, kanske ett ord, kanske bara tonfallet. Står du vid en gata, lyssna på rösterna mellan bilarna, för örat lär sig att sortera ljudlager. Till och med ett högljutt korridorkök kan vara ett perfekt träningsrum. Bestick klirrar, vatten rinner, någon skrattar och ändå hör du när någon säger "Kan du ge mig den?" Vetenskapen är mycket tydlig. Hjärnan blir starkare när den är lite överbelastad, inte när den är underbelastad. Lite kaos sätter fart på hörcellerna och tvingar dem att reagera snabbare. Varje liten störning är ett minipass för hörcentrum. Därför ska du inte undvika kaos utan använda det. Gör du det, ofta märker du plötsligt att du förstår samtal trots matlagning, telefonsamtal eller musik bredvid. Örat utvecklar ett filter som puttar bort höga ljud och lyfter fram viktiga ord. Då känner du att det riktiga livet inte längre stör dig. Träna därför inte bara i lugna stunder. Träna mitt i livet. Just där blir örat riktigt starkt. Nu kommer ännu ett tips som var viktigt för mig eftersom det gjorde hörandet lite starkare varje dag. Kanske hjälper det dig lika mycket. Punkten kallas små dagliga lyssningsritualer
Och just för att den är så enkel har den stor effekt. Örat lär sig inte i stora block utan i många små stunder under dagen. När du lyssnar kort får hjärnan en liten svensk signal och många sådana ändrar sakta din hörvärld. Föreställ dig att örat är som en muskel. Tränar du bara länge en gång i veckan blir du sen trött och frustrerad. Men gör du några lätta övningar varje dag blir du stark utan att slitas ut. Så är det också med svensk hörförståelse. Därför bjuder jag in dig att skapa små ritualer som hör till din vardag. Du behöver inte planera något stort. På morgonen kan du höra en mening medan du borstar tänderna, kanske från en podd eller klipp. Du måste inte förstå allt. Det räcker att örat hör klangen och hjärnan tänker, aha, svenska igen. Sen, på väg till jobbet eller universitetet kan du lyssna på några meningar igen. Kanske en liten scen ur en dialog, kanske en del av detta avsnitt. Viktigt är inte mängden, utan regelbundenheten. Hjärnan älskar upprepning. Den känner stegvis igen samma ord, fraser och rytm, och så blir larm sakta till mening. På kvällen kan du göra din sista lilla ritual. Tänk att du lagar mat eller städar köket och låter en kort svensk scen spela i bakgrunden. Du försöker inte analysera varje mening. Du låter språket bara fylla rummet och örat. Så bygger du en koppling som ligger både i huvudet och i känslan. Med tiden märker du att du nästan automatiskt förstår vissa meningar, eftersom örat redan hört dem 100 gånger. Det ger dig trygghet, och den tryggheten gör dig modigare att prata med riktiga människor. Vetenskapligt är det väldigt logiskt. Hjärnan skapar nya kopplingar när något ofta, men inte för svårt, upprepas. Många små lätta impulser är bättre än ett enda jättelikt block som överbelastar dig. Just därför är små dagliga lyssningsritualer så effektiva. De tar in svenska i din riktiga vardag utan press och utan stora förberedelser. Fråga dig nu ärligt. Var i din dag har du 5 minuter där örat bara kan lyssna? Kanske i badrummet, kanske i köket, kanske i bussen. Om du använder dessa små tidsfönster växer hörkraften tyst i bakgrunden. Du märker det inte genast, men efter veckor tänker du: wow, jag förstår mycket mer. Nu kommer ett annat tips som var viktigt för mig eftersom det gjorde hörförståelsen mycket lättare. Kanske ger det dig samma hjälp. Det handlar om att höra korta fraser som fasta byggstenar och inte ord för ord. Många studerande försöker analysera varje enskilt ljud. Det gör förståelsen ofta långsam och jobbig. Hjärnan arbetar bättre när den ser tydliga enheter som låter likadant varje gång. Därför är det smart att lagra vanliga fraser som hela former. Föreställ dig en enkel situation. Du står vid bageridisken och expediten säger snabbt:
Något mer? Hör du frågan som 2 separata ord måste du tänka på varje del. Men känner du den som ett fast uttryck hör du bara betydelsen, inte delarna. Samma gäller uttryck som allt bra, inte inga problem eller se senare. Infödda säger dessa fraser ofta i ett svep. De pausar knappt mellan orden. För en studerandes öra låter det som en enda klang. Precis så ska du behandla det. Ett stängt klangblock är lättare att känna igen än 2 eller 3 enskilda ord. För att öva detta kan du medvetet lyssna i vardagen efter fraser som återkommer ofta. Du hör dem i mataffären, på bussen, i samtal på jobbet, i korridorköket eller på gatan. Försök inte filtrera ut varje ord. Fokusera på hela uttrycket. Med tiden känner du igen det direkt, även om det sägs snabbt. Hjärnan lagrar dessa byggstenar som korta mönster. Hör du mönstren ofta aktiveras de automatiskt. Du behöver då inte tänka på de enskilda orden längre. Den processen gör lyssnandet lugnare och snabbare. Du kan också öva metoden medvetet genom att upprepa korta fraser. Lyssna några gånger, säg dem och låt huvudet ta in klangen. Så skapas en naturlig rytm i örat. Använder du principen regelbundet märker du att du förstår vardagliga samtal mycket lättare. Även om du inte kan varje ord känner du igen de bekanta fraserna direkt. Det ger trygghet och trygghet gör varje vidare lyssning enklare. På så sätt byggs en stabil grund för din hörförståelse. Nu kommer en annan punkt som gav mig stor förändring eftersom den gjorde hörandet klarare, snabbare och flexiblare. Kanske ger den dig samma effekt. Det handlar om att lyssna på meningar i olika hastigheter. Många studerande stannar för länge vid väldigt långsamt material eftersom det känns säkert. Men språk i vardagen är sällan långsamt. Folk pratar normalt, ibland mycket snabbt och ditt öra måste lära sig höra skillnaderna. Därför är det viktigt att höra en mening i flera tempo, inte bara ett. Hör du meningen först långsamt förstår hjärnan strukturen. Hör du den sedan i normal takt känner örat den naturliga klangen och hör du den till sist mycket snabbt tränar hjärnan ett helt annat mönster. Varje tempo aktiverar en annan process. Långsamt lyssnande hjälper dig att höra orden tydligt. Normalt tempo visar hur meningen låter i verkliga samtal. Snabbt tempo utmanar dig mer, men just den lilla överbelastningen sätter systemet i rörelse. Så skapas en flexibel hörkänsla som inte blir överraskad av fart. Tänk på ett enkelt exempel. Du hör meningen "Jag kan hjälpa dig senare". Först hör du den i lugnt tempo, allt är klart, varje ord står tydligt framför dig. Sedan hör du samma mening i normal takt. Orden flyter ihop mer och du märker hur klangen ändras. Därefter hör du den snabba versionen. Kanske hör du inte varje ord, men örat känner formen, rytmen och betoningen. Just den formen stannar i minnet och hjälper dig senare i vardagen. Du kan enkelt öva principen. Välj en kort mening, lyssna på den 3 gånger i olika hastigheter och känn förändringarna. Du märker att örat reagerar allt snabbare. Och det är den avgörande punkten. Arbetar du ofta med olika tempo blir du bättre förberedd på riktiga samtal. Folk talar snabbare eller långsammare beroende på känsla, plats eller situation. Om örat känner denna variation känns vardagsspråk naturligare och mindre stressigt. Denna träning är nyttig i varje språk, den stärker förmågan att koppla ljud och mening i olika former.
så byggs en flexibel och stabil hörförståelse som stöttar dig i varje situation. Nu kommer en punkt som var särskilt viktig för mig eftersom den förbättrade min hörförståelse på kort tid. Kanske ger den dig samma effekt. Det handlar om att fokusera på det viktigaste ordet i meningen. Många lärande försöker förstå varje del av en mening, men just det gör lyssnandet svårt. Ofta bär ett enda ord den största delen av betydelsen. Känner du detta ord förstår du ofta kärnan, även om resten saknas. Föreställ dig en enkel scen. Någon säger, jag behöver hjälp idag. Hör du bara ordet hjälp vet du genast vad det gäller. Eller någon säger, bussen kommer senare. Hör du bara senare har du huvudinformationen. Detta sker ständigt i vardagen. Ett enda ord bär riktning, känsla eller innehåll. Därför är det så nyttigt att träna örat att hitta nyckelordet. Du kan öva det lätt. Lyssna på korta meningar och fråga. Vilket ord bär meningen här? Vilket ord skulle jag mest behöva i vardagen? När du förstår principen lyssnar du inte längre ord för ord utan efter betydelse. Örat söker automatiskt signalen som verkligen är viktig. Det gör lyssnandet avslappnat för du behöver inte förstå allt samtidigt. Och ju oftare du använder metoden, desto snabbare hittar du huvudinformationen, även vid normal eller snabb fart. Principen är mycket hjälpsam för A2 till B1, för du behöver inte förstå perfekt för att svara bra. Du behöver bara det viktigaste ordet. Det gör lyssnandet lättare, klarare och mycket säkrare. Nu kommer sista tipset, det viktigaste för mig, som gjorde svenskan till en del av min dag. Kanske får du samma effekt av tanken. Det handlar om att integrera svenska i vardagen så naturligt att hjärnan suger upp språket som en svamp. Många tror att endast lektioner eller fasta övningar ger framsteg. Men det stämmer bara delvis. Den verkliga utvecklingen sker när du inte ser svenska som en uppgift, utan som en följeslagare i dagen. Så snart svenska blir en del av din omgivning kommer en helt annan känsla. Du hör inte bara svenska, du lever den. Du känner den. Du andas den i varje liten stund när språket dyker upp i öra eller blick. Du kan nå detta med mycket enkla grejer. Lyssna inte på podden bara en gång, utan gör den till en liten ritual. Låt korta scener rulla medan du städar, lagar mat eller är på väg. Örat behöver inte analysera aktivt varje gång. Det räcker att språket finns där. Hjärnan börjar då själv se mönster, och just i de tysta stunderna växer din kompetens. Du kan också välja andra poddar, korta nyheter, enkla dialoger eller små lärimpulser. Viktigt är inte svårigheten, utan regelbundenheten. Om ett ljud dyker upp tillräckligt ofta börjar hjärnan bearbeta det, även om du inte lyssnar medvetet. Du kan också läsa korta texter, små artiklar, nyhetsöversikter eller dialoger från vardagen. Läsning och lyssning stöttar varandra, för ögon och öron lär samma rytm.
Hör du någonting som du läst tidigare skapas en dubbel signal i huvudet. Den fastnar och blir stabilare. Det är så ett språk lever. Ju fler kopplingar hjärnan bygger, desto naturligare känns svenska. Du kan också använda små stunder som annars är tomma. 1 minut vid busshållplatsen, en kort paus på jobbet, de sista 5 minuterna före sömn. Alla dessa tider är värdefulla eftersom de låter örat lära avslappnat. Utan press, utan tvång, utan kontroll. Tar du in svenska så i vardagen växer något djupt sakta fram. En känsla av förtrogenhet. En känsla av naturlighet. En känsla som inte längre kommer från böcker, utan från ditt liv. Just den känslan gör skillnaden mellan att lära och att behärska. Lyssnar och läser du svenska dagligen märker du snart att språket jobbar i dig även när du vilar. Det utvecklas nästan av sig självt. Då lär du inte längre bara, utan du landar verkligen i språket. Därför är denna sista tanke så viktig. Integration gör språket till en del av din identitet. Och när du lyckas med det växer din svenska tyst, men starkt varje dag. Nu vill jag avrunda avsnittet så du kan känna efter vad du tog med dig. Du har hört sätt att öva örat, få in svenska i vardagen och bli säkrare steg för steg. Kanske kände du redan under lyssningen att vissa tips rörde dig direkt medan andra behöver tid. Det är helt normalt. Lärande sker inte på en timme utan i många små stunder som växer även när du inte övar. Därför vill vi nu veta hur du gillade avsnittet. Berätta vilka tips som hjälpte mest, vilka delar gav tydlig känsla och var du har frågor. Skriv det gärna i kommentarerna, för varje feedback hjälper oss att göra nästa avsnitt bättre för dig. Du kan också berätta vad du önskar nästa gång. Vill du höra fler vardagsscener? Vill du ha en lång lyssningsövning? Eller ska vi ta upp särskilda ämnen från ditt liv så att du förstår lättare? Säg bara vad du behöver. Gillar du avsnittet, tryck gilla eller prenumerera så missar du inget och hjälper fler studerande. Du kan också spara avsnittet och lyssna igen senare, för repetition gör örat starkare varje gång. Tack för att du övade med oss idag. Fortsätt, lyssna vidare och låt din svenska växa dag för dag. Vi ser verkligen fram emot ditt meddelande.